God morgon. Alldeles nyss har ett lodjur passerat här. Vi är i Färnebo Fjärrens nationalpark. Det är tidig morgon. Jag har övernattat i en stuga bara 10 meter bort här. Och nu på morgonen kan man se färska lodjursspår som har kommit norrifrån, gått ner en bit längs våra skidspår till sjön och sen upp igen och fortsatt i skogskanten söderut. Att det är just lodjursspår kan man se på att det är stora spårstämplar, 7-9 cm ungefär. En tamkatt ligger kanske på max 4 cm. Man kan också skilja den från hundar eller vargar på att spårstämplarna är asymmetriska. På en hund så blir det de två mitttårna på framtiderna hamnar liksom bredvid varandra. Men på ett lodjur så hamnar den ena tån lite längre fram än den andra. Vilket ger ett asymmetriskt fotavtryck. Så.